Too far. Alltså mitt riktigt tal tillfället i akt och tacka ett helt fantastiskt band. Du är med eller? Som har stått ut med oss på den här Skandinavien-svingen. De heter en tung, du vet inte om ni känner till dem. Får jag höra för en tung nu då? Precis, ett grymt jäkla band. Vi tänkte tillägna nästa låt till dem. Men jag tror att jag kanske behöver lite hjälp med sången också. Så vad säger ni om att vi tar med herr Lars-Göran Petrov upp på scenen? Kom igen, får jag höra det för helt igen! Guardians!